Good evening, ladies and gentlemen. Welcome to the 2020 Nobel Prelude, one of our knowledge concerts. Last year, we celebrated the Swedish Nobel Prize laureate Hugo Theorell, and earlier this year, Blodhov by our composer Karin Rehnqvist. Tonight, we live stream from the King's Hall in Stockholm, kindly donated by the Swedish King Carl Gustav XVI to the Royal College of Music. Tonight, we will celebrate Ludwig van Beethoven. So, what has 250 years of Beethoven's music taught us? That music can change us, music can transform us, and music can be used as medicine. Ludwig van Beethoven devoted his life to music, but not with a purpose to improve the efficacy of music in solving health issues. Rather, exploring and expressing emotions, aesthetical values, of creating something totally new for the audience of that time. Today, we continue to play his music, and we are continuously exploring why and how we get affected by his music. If someone told Beethoven that he would be remembered in 250 years, he would probably not be surprised. In Vienna, Ludwig van Beethoven made the acquaintance of the future Swedish king, Jean-Baptiste Bernadotte. In 1822, Beethoven became a distinguished member of the Royal Swedish Academy of Music. Beethoven was very honored by the nomination and generously offered to give private tutoring and even dedicate an exclusive composition to the musical Crown Prince Oscar, the future king of Sweden and Norway. Much like the testament of Alfred Nobel, Beethoven's Heiligenstadt testament has made an immeasurable impact on humanity, and his musical legacy has contributed immensely as a beautiful gift to us. During the past 250 years, right up to the present, and will continue to do so well into the future. And long after we are gone, his music remains and continues to enrich us and our children. His music will tell our truth and expose our lies. Through his music, future generations will learn from us. In these times of turmoil and anxiety, Beethoven's music expands our understanding and brings us together and helps us find joy. So warmly welcome to our Nobel Prelude 2020, and welcome to our Cicerone, Marie Göransson. Det är en stor ära för mig att få vara er Cicerone ikväll vid detta preludium inför Nobel med fokus på Beethoven som skulle ha fyllt 250 år. Jag är skådespelare och jag ser tydligt hur konsterna på ett enastående sätt kan stärka samhället och genom sin intuitiva kraft skakar om oss på ett sätt som inget annat kan. Beethoven var nog inte medveten om att han skulle bli ihågkommen för oss idag. Och det intressanta är att det är just vad han är. Men varför är han det? Och hur sätter vi in det i ett framtida 250-årigt perspektiv? Mer om detta kommer kvällen att beröra. Jag hälsar er hjärtligt välkomna. Thank you.
Tack Filip Korosek och Elias Gustafsson för denna virtuosa, flödande och intensivt framåtdrivande pianosonat. Nummer 21, opus 53 i C-dur. Verket är tillägnat greve Waldstein som var Beethovens första beskyddare i Wien. C-dur, en tonart som förknippades med ljus, hopp och seger. Verket utstrålar ljus och glädje. Enkla, sparsmakade idéer som genom variation växer fram ur en motivisk urcell. Marimban klingar som en hel orkester. Ludwig van Beethoven föddes i december 1770. Han var framåtblickande, markerar en helt ny era i musikhistorien och var en drivande kraft i övergången mellan vinklassicism och romantik. Han växte upp i Bonn med sina två yngre bröder. Det har diskuterats om förhållandet till fadern låg bakom Ludwigs revanschlust, självhävdelsebehov och motstånd. Modern avled när han var 16 år. Beethoven var dyslektiker och saknade utbildning och komponerade omständligt med möda. Han drabbades vid 26 års ålder av tinnitus och en eskalerande hörselskada som utvecklades till total dövhet cirka 20 år senare. Han såg sig själv främst som pianist. Han hade stjärnstatus som pianovirtuos i Wien och gav många konserter som var en lukrativ verksamhet. Men på grund av hörselskadan tvingades han helt ge upp karriären som pianist och delegera till sin främsta elev Carl Czerny. Beethoven övervägde allvarligt att begå självmord och skrev ett testamente, Heiligenstadt-testamentet. Men han fann tröst i komposition. När han inte längre kunde verka som musiker så kunde han ju ändå verka som kompositör. Beethoven gestaltade musiken i sitt inre. Han behövde inte hörseln för att kunna komponera. Han ville till varje pris dölja sin dövhet för omvärlden och trodde att vetskap om den skulle skada hans renommé som kompositör. Men paradoxalt så blev det tvärtom. Dövheten bidrog till genikulten och mytologiseringen av Beethoven. Man ska inte prata om musiken utan uppleva den, som Beethoven själv lär ha sagt.
Tack Simon Landqvist och Andreas Nyström för denna kontemplativt reflekterande pianosonat. Nummer 8, opus 13, c-moll, känd som Pathétique. Verket utgavs 1799 och det var tillägnad Carl von Lichnowsky. Det blev omedelbart en hit. Beethoven växte upp med och trodde starkt på upplysningens ideal om frihet, jämlikhet och broderskap. Napoleon Bonaparte visade sig vara en diktatorisk despot. Beethoven hämmades av att inte vara av adlig härkomst och eftersträvade att kompensera genom sin konstnärliga verksamhet som musiker och kompositör. Han togs emot väl av mecenaterna i Wiens exklusiva privata salonger. Beethovens privilegierade status i Wiens adelskretsar är unik i jämförelse med andra musiker vid denna tid och kan förklaras med förändrade estetiska preferenser från en mer ytlig musikunderhållning till djupsinnigare och intellektuellt mer utmanande musikalisk gestaltning. Även Beethovens personlighet med stark integritet, hög inre motivation och konstnärlig kompromisslöshet uppskattades av adeln. Viktiga mecenater och välgörare stödde Beethoven. Beethoven dedicerade flera av sina verk till sina beskyddare. I Wiens kulturliv figurerade även den franske diplomaten Jean-Baptiste Bernadotte, sedermera kung av Sverige. Bernadotte, som utnämnts av Napoleon, anlände till Wien 1798 och lärde omedelbart känna Beethoven. Bernadotte tros ha inspirerat till Beethovens legendariska tredje symfoni i Roca, som blev hans stora genombrott som symfoniker. Bernadotte valdes till svensk tronföljare 1810 och kröntes 1818. 1822 invaldes Beethoven till ledamot i Kungliga Musikaliska Akademin. Beethoven uppskattade varmt denna hedersamma utmärkelse och erbjöd sig i ett brev till konungen att ge privatlektioner till den musikaliske kronprinsen Oscar och att donera ett nykomponerat verk. Brevet besvarades inte. Och Sverige gick därmed miste om en unik och ovärderlig Beethoven-komposition. Franz Schubert var samtida med Beethoven. Både Schubert och Robert Schumann såg Beethoven och dennes musikskapande som en viktig och självklar förebild. Till den här kategorin hör även tonsättaren Lili Boulanger, som levde och verkade i övergången mellan romantik och modernism kring sekelskiftet 1900. Lili Boulanger växte upp i en välbärgad musikerfamilj i Paris. Redan tidigt så stod det klart att Lili Boulanger var ett musikaliskt underbarn. När hon var 2 år gammal så konstaterade Gabriel Fauré, som var en vän till familjen, och senare även hennes lärare, att hon hade absolut gehör. Lili Boulanger led av Crohns sjukdom och hon avled vid 24 års ålder. Thank you.
Tack Siri Sperling och Staffan Scheja för denna vemodiga scenromantiska nocturn för violin och piano. Vi ser att musiken kan kopplas till sjukdom och hälsa och olika epidemier och pandemier under de senaste 250 åren. Vad gäller epidemier så var kolerautbrottet i London 1854 var en fruktansvärd upplevelse. Spanska sjukan mellan åren 1918-1920, det var en annan epidemi, samt vår tids covid-19. Vi kan bara ana alla kompositioner som nu kommer till i bakvattnet av covid-19. Idag sägs det att de personer som upplevt spanska sjukan kan genom gener immunisera för covid-19. Covid-pandemin har fortsatt att påverka vårt musikskapande. Det har till exempel varit till stor glädje att veta nu när restriktioner mot anhöriga på intensivvårdsavdelningar råder att våra patienters favoritmusik kan spelas som stärker den sociala tillhörigheten. Vem vet? Kanske musiken kan bidra till att stärka vårt immunsystem. Jazzens internationella genombrott sammanföll med spanska sjukan. Jazzen beskrevs då som djävulens påfund i svenska medier och jämfördes med dödliga virus som spanska sjukan, böldpest och kolera. Jag ska nu läsa upp för er ett citat av Hjalmar Meissner som var ordförande i Musikerförbundet år 1921. Varning för jazz. Jazz är en hemsk infektionssjukdom som med stora steg närmar sig våra friska kuster. Den är särskilt farlig i medan dess första symptom i akuta stadiet ej verkar på något sätt oroande utan tvärtom i viss mån stimulerande och uppiggande. Men den blir snart kronisk och det är då patienten vrider sig i namnlösa smärtor mot vilka de som åstadkommits av den av Belzebub uppfunna ultramoderna musiken är rena bagateller. Jazz är importerad från Amerika och har på kort tid nedsmittat alla kaféer och danslokaler i London för att så småningom sprida sig till Paris och Berlin, för att nu inte tala om alla moderna badorter. Jag varnar, ej minst musikerna. Den stackars musiker som jazzar 7-8 timmar om dagen förlorar snart nog sin konstnärliga kapacitet, och håller han på länge därmed så blir han ofelbar idiot. Upp alla goda krafter, låt dem oss anlägga både karantäns- och avlysningsanstalter så kunna vi kanske undgå den epidemi som nu så svårt grasserar i stackars hemsökta Europa.
Tack, Jerry Adbo, för dessa jazziga tongångar. Mycket intressant är att Beethoven framförs alltså under 250 år. Idag tänker vi på honom som en traditionell kompositör i en konservativ konstmusiktradition. Medan under Beethovens egen samtid så var han snarare att betrakta som en avantgardistisk tonsättare av modernistisk musik. Han har påverkat människor starkt genom historien. Under franska revolutionen och i dess efterdyningar användes han politiskt. Liksom i den svenska proggen på 1970-talet, där han sågs som en progressiv rebellisk tonsättare som bröt mot det gamla feodala samhällets normer. I Kina förbjöds Beethoven av Mao för att han ansågs vara för borgerligt reaktionär. Men studenterna på Himmelska fridens torg 1989 använde honom som protest mot regimen. I Rhodesia användes Beethovens nionde symfoni som nationalsång och kan därmed associeras med imperialism och kolonialt förtryck. Idag används samma musik som EU:s hymn. Freude, schöne Götterfunken, Tochter aus Elysium. Vi betreter faurtrunken, himmlischlig dein heiligtum. Deine Saube binden vide, was die Mode streng geteilt. Alle Menschen werde bruden, wo dein sanfte Flügel weilt. Hymnen lästes av lektor David Tyrén. Att resa 250 år tillbaka i tiden innebär att vi får perspektiv på vår samtid och även vår framtid. Hur visualiserar vi vår tids Beethoven och dennes inverkan på kommande 250 år? Välkommen professor Folke Tersman vid Institutet för framtidsstudier samt Uppsala universitet. Tack. Ja, om vi reser 250 år tillbaka i tiden så hamnar vi alltså på 1770, årtalet 1770. Och om vi reser 250 år fram, vilket är då den tid jag blivit ombedd att tala om, så hamnar vi på 2270. Det ger oss ett intervall på 500 år, ett halvt årtusende. Och det är ett väldigt tacksamt tidsperspektiv kan jag säga för den som ska spekulera. Och ett skäl är att jag ju aldrig kommer att behöva konfronteras med något facit. Ingen samtida kommer att kunna slå mig på fingrarna. Men ett viktigare skäl till att det är tacksamt är att det låter oss höja blicken lite och fundera på djupare trender än de vi vanligen funderar på. Det sägs ibland att vi bör leva mer i nuet, men ibland lever vi nog allt för mycket i nuet.
i den meningen att vi låter våra föreställningar om framtiden och även våra beslut om framtiden styras allt för närsynt av det som händer just nu. Sedan några år har vi exempelvis sett en ökning av olika våldsbrott i Sverige, vilket är något som då skapar oro och politisk aktivitet, och det är givetvis motiverat. Men vi får också inte glömma att det är en uppgång som är begränsad jämfört med den stora minskning av våldet, både i Sverige och andra länder, som pågått de senaste 50 åren. Betydligt färre människor dör i krig och väpnade konflikter, och betydligt färre mord och andra former av våld inträffar världen över sedan jämfört med för några decennier sedan. Och man kan lugnt säga att det är betydligt säkrare att vandra runt på Stockholms gator idag jämfört med när Beethoven levde. Det jag blivit ombedd att göra är hur som helst att spekulera kring hur de som kommer efter oss kommer att leva om 250 år. Och sådana spaningar har man gjort i alla tider förstås, med växlande framgång. De flesta har haft fel, men en och annan har haft lite rätt, vilket ju inte är så konstigt när man kastar ut väldigt många nät. Så är det inte så förvånande att några enstaka av de här näten fångar en liten fisk. En sak kan man dock vara säker på när man studerar den här genren av spekulationer om framtiden, nämligen att spaningarna säger ofta mycket, mycket mer om samtiden, den samtid då de formulerades, än om framtiden. Om den längtan, de värderingar, normer och föreställningar som då var dominerande. Ett klassiskt exempel är den magnifika ekskogen på Visingsö som Karl den 14, som vi har hört lite om här, lät anlägga 1830 i rädslan för att det snart inte längre skulle finnas tillräckligt med virke för att bygga krigsskepp. Så ekar tar ju som bekant lång tid på sig att växa, och Karl räknar inte själv med att dra någon nytta eller dra någon fördel av det här för egen del. Men han tänkte sig att det här skulle komma väl till pass för framtida kungar. Han fick fel på väldigt många sätt, som vi vet. Men det fina i just den historien är väl ändå att vi kan vara glada för hans beslut. Det sägs ibland att vägen till helvetet är stenlagd med goda ansatser, men ibland kan något omvänt inträffa. Det finns ett ytterligare skäl till att det är tacksamt med ett tidsperspektiv på ett halvt årtusende vars ändpunkt ligger 250 år fram i tiden. Nämligen att det är lite hoppingivande. Hur kommer människor att leva om 250 år? Det är en fråga som manar fram tanken att det faktiskt kommer att finnas några människor. Man måste vara väldigt pessimistisk för att besvara den med tvärsäkert. Inte alls såklart. Det kommer inte finnas några. Mänskligheten finns inte kvar. För min del är jag inte så pessimistisk. Och det som är hoppingivande med tanken, det är ju att om mänskligheten kommer att finnas kvar, ja, då har vi ju lyckats lösa och klara de utmaningar som vi står inför idag. Som den globala uppvärmningen, risken för kärnvapenkrig, nya pandemier och så vidare. Och det här ger mig också en metod för min spaning. För en fråga man kan ställa sig är ju vilka kulturella eller psykologiska eller sociologiska faktorer som krävs för att lösningar på de här sakerna ska uppstå. Vilka trender kan vi se på den nivån? Och hur kommer de ta sig uttryck om 250 år? Och vilket stöd finns för deras påverkan i det förflutna? Jag tänker alltså inte prata om flygande bilar, medicinska framsteg, kolonisering av solsystemet eller andra teknologiska landvinningar som jag skulle ha fel om, utan jag ska tala om tankar, känslor och värderingar. Att i det förflutna söka stöd för trender som kan komma att påverka oss i framtiden, det är ett sätt att försöka lära av historien. En del är skeptiska till den ansatsen, som till exempel min kollega Georg Wilhelm Friedrich Hegel, som föddes samma år som Beethoven. Han sa, det vi lär från historien är att vi aldrig lär något från historien. Det får man nog ta med en nypa salt. Hegel, han gillade drastiska och paradoxala formuleringar, som när han också skrev att endast en man har någonsin förstått mig,
och han förstod mig inte. Samtidigt bör man givetvis vara försiktig. Det är så mycket som hänt sedan 1770 och det är lätt att hitta stöd för alla möjliga scenarier. Det vill säga inte bara för optimism utan även för pessimism. Inte minst genom de enorma explosioner av våld och grymhet som präglade förra seklet. Men idag ska vi ju vara optimistiska och även för optimismen finns det grunder. Beethoven och Hegel föddes alltså när upplysningen var i full blom. Och det är en rörelse som förknippas med vetenskapliga framsteg men också som vi hört med moraliska föreställningar om jämlikhet, frihet och broderskap. Och som berett vägen för den moderna demokratin, välfärdsstaten, FNs deklaration om de mänskliga rättigheterna och annat. Och de här idéerna de omsatte sig snabbt i praktisk handling. 17 år efter Beethovens födelse grundade 12 så kallade abolitionister i England en organisation som hette The Society for Effecting the Absolution of the Slave Trade och som i sin tur blev fröet för den första fredliga massproteströrelsen i historien. Målet var att avskaffa slavhandeln, vilket man lyckades med år 1807 då en lag som förbjöd slavhandel stiftades av det brittiska parlamentet och som britternas världsomspännande flotta fick i uppdrag att verkställa. Och det anmärkningsvärda med den här rörelsen det var ju att det var inte något slags elitprojekt. Rik och fattig, gammal och ung, män och kvinnor, massor av människor från alla samhällsskikt deltog. Exempelvis undertecknade mer än hälften av Manchesters befolkning ett upprop mot slaveriet och hundratusentals märken med en bild på vad som skulle föreställa ett afrikanskt ansikte och texten "He is your brother too" bars över hela landet. I slutändan var ett förbud den enda möjliga politiska lösningen, trots att England ännu inte var en demokrati. En annan anmärkningsvärd sak med den här processen det är att den var idédriven. Cyniker menar att förbudet bara handlade om att handeln inte längre var lönsam. Men ekonomer som räknat på saken hävdar att det stämmer inte. Istället berodde stödet på insikten om den skriande konflikten mellan slaveriet och slavhandeln. Och de vitt spridda tankar som väldigt många människor hade om människans lika värde eller människors lika värde. Som ju inte bara hör till upplysningen utan som är betydligt äldre och finns i religioner som kristendomen och andra religioner. Och den där konflikten den existerar förstås tidigare, redan när slavhandeln pågick för fullt. Vad som saknades var en medvetenhet om den och om vad den kräver av oss. Och det var den medvetenheten ett antal eldsjälar väckte genom att åka land och rike runt och hålla föredrag. Med andra ord, det var inte så att de här eldsjälarna egentligen kom med något nytt. Vad som behövdes var bara att peka på den här idén som redan fanns förankrad i människors moraliska känslighet. Det var den tidens Greta Thunberg kan man kanske säga. Vad folkrörelsen mot slavhandeln illustrerar är vad den samtida filosofen Peter Singer kallat en vidgning av cirkeln för moraliskt hänsynstagande. Insikten om att vissa skillnader, som hudfärg i det här fallet, inte borde spela någon roll. He is your brother too. Och den cirkeln har fortsatt att vidgas. Rika och fattiga, alla fick till slut rösträtt. Man och kvinna, homosexuella, heterosexuella, funktionsvarierade och andra. Steg för steg har betydelsen av de här irrelevanta skillnaderna kommit att ifrågasättas. Det är klart att det inte skett utan konvulsioner och motgångar, inte minst nu i vår samtid. Två steg fram, ett tillbaka. Stegen fram inkluderar, som jag nämnde förut, den moderna demokratin, den allmänna rösträtten, välfärdsstaten, FN, avkoloniseringen, lagarna som införts världen över mot diskriminering, enigheten om millenniemålen och det framgångsrika arbetet med att uppfylla dem. Enigheten om nästa steg, de globala målen som vi nu jobbar med. Eländet på den här listan, alltså på listan av steg tillbaks, de är lättare att komma ihåg tyvärr. Så det tänker jag inte nämna. Vi har ju en tendens att fokusera bara på det som är farligt och dåligt. Men även när det gäller det som oroar oss mest idag, som Trump och Brexit och högerpopulismen, finns det ljuspunkter.
För trots de här orosmolnen om antidemokratiska sympatier så ser vi de stora mätningar av människors attityder som görs globalt och sedan länge att tendensen mot ökad tolerans för kvinnors rättigheter gentemot människor med annan etnisk bakgrund och så vidare fortsätter, vilket kanske verkar paradoxalt. Till och med Trump betraktar till exempel frågan om samkönade äktenskap som varit tillåtet i hela USA sedan 2015 som avgjord. Säkert inte för att han bryr sig, men för att stödet i USA för den reformen numera är så starkt. Jämför det med bara 20-30 år sedan. Det finns många sätt att beskriva den här utvecklingen, men det sättet jag gillar mest kommer från en annan av mina kollegor, en av mina favoriter, nämligen Bertrand Russell. Han fick en gång frågan om han var rädd för döden. Eftersom han blev 98 år så var det ju något han tänkte på lite grann. Så här svarar han. Det bästa sättet att komma över rädslan, eller så verkar det i alla fall vara för mig, so it at least seems to me, är att låta sina strävanden gradvis bli vidare och i mindre grad fokuserade på en själv, så att bit för bit självets murar gentemot andra blir mindre höga och svårgenomträngliga, och så att ens eget liv och andras liv i högre grad sammanfogas. En enskild människas liv bör vara som en flod eller bäck, liten och strid i början, strikt innesluten av sina flodvallar som snabbt och passionerat rusar förbi klippor och över vattenfall. Men gradvis blir vattendraget bredare, bäcken bredare, flodvallarna blir lägre och ger till slut vika. Andra vattendrag ansluter sig och vattnet flyter mera stilla. Till slut, utan något tydligt brott, förenas bäcken smärtfritt med havet. Den människa som ser sitt liv på det sättet kommer inte vara rädd, eftersom de saker han i Russells fall, mest bryr sig om, ju kommer att fortsätta. Den här bilden gäller alltså en enskild person, men jag vill gärna se den också som en metafor för den mognadsprocess hos mänskligheten som helhet som jag hoppas på och som det alltså finns stöd för, som redan inletts. Vi kommer från en tid när flodvallarna, skillnaderna mellan oss, var höga och svårgenomträngliga, men de håller sakta men säkert på att sjunka undan och vittra bort. Vi kan ju tänka på Beethoven. Under stora delar av hans liv befann sig Europa i krig. I detta kaos skapade han sin musik och fortsatte när han förlorade sin hörsel. Numera, som vi hörde, är hans ode till glädjen en nationalhymn som bidrar till att förena oss alla europeer. Och vad hade han inte kunnat åstadkomma, trots sin dövhet, om han fått de förutsättningar lagen kräver att vi ger alla människor idag? Och poängen är att det är just den utvecklingen, just det här vidgandet av hänsynstagandets cirkel, som krävs för att lösa de stora problem mänskligheten står inför. Vi är nämligen intrasslade i enorma dilemman av en typ som kallas allmänningens tragedi. Det är fall där egenintresset och allmänintresset samspelar på ett så olyckligt sätt att individer och grupper som ensidigt främjar sina egna intressen tillsammans ger upphov till ett resultat som är sämre för alla. Alltså även för de som just tror sig gagna sina egna intressen. Klimathotet är ett tydligt exempel. Ingen individ eller nation eller annan grupp kan ensamt lösa problemen. Så ingen är villig att vidta de genomgripande åtgärder som krävs på bekostnad av andra prioriteringar, utan överlåter åtgärderna åt andra. Och om alla agerar på det viset, ja, då vet vi vad resultatet blir. Människor har ställts inför sådana här dilemman ända sedan tidernas gryning. Det nya är bara att dessa globala exempel på allmänningens tragedi inkluderar oss alla. Det enda sättet att parera dem är vidare att fatta beslut som innebär att vi inte bara ser till våra egna intressen utan till allas intressen, att alla intressen räknas. Och de goda nyheterna det är att vår förmåga till det här, till den här lösningen på allmänningens tragedi, finns bokstavligen i vår DNA. Vid sidan av de våldsamma och destruktiva impulser som givetvis också finns där.
Även i stenåldern kunde nämligen individers eller gruppers ensidiga prioritering av sitt egenintresse leda till katastrof, vilket gjorde att det naturliga urvalet främjade de individer som lyckades hitta vägar ut ur den här fällan. Det är den vetenskapliga sanningen bakom Martin Luther Kings ord om att, citat, vårt moraliska universums båge är lång, men den böjer sig mot rättvisan. Och det är det förhållandet som satte igång den mognadsprocess som måste fortsätta för att det ska finnas något att berätta om hur människor lever om 250 år. Än en gång har Bertrand Russell sagt det här bättre än vad jag kan. På frågan han en gång fick om vad han ville säga till framtida generationer. Jag fick ju 250 år att prata om, han fick 1000 år. Men då svarade han att han ville ge två råd. Ett som han kallade intellektuellt och ett som han kallade moraliskt. Det intellektuella rådet är att när helst man överväger vad man ska tro om något, om någon teori, om något förhållande, så ska man bara se till bevisningen och inte till vad man vill ska vara sant eller vad man önskar ska vara sant. Det här borde man berätta kanske för Trump. Men det moraliska rådet, det är helt enkelt: kärlek är klokt, hat är dåraktigt. I denna värld, sa han, där saker och ting blir mer och mer interrelaterade, måste vi lära oss att tolerera varandra och stå ut med att det finns de som säger saker som vi ogillar. Det är bara så vi kan leva tillsammans. Så om vi ska leva tillsammans och inte dö tillsammans, så måste vi odla denna tolerans som är helt avgörande för mänsklighetens fortsatta existens. Och nu blir det väldigt lätt för mig att sammanfatta min vision om situationen om 250 år. En vision som alltså är utan flygande bilar och rymdraketer. Den lyder så här: det är en tid när man hörsammat dessa enkla men oöverträffade råd. Tack för ordet. Ja, det intressanta är att Beethovens autografen finns bevarad, men med vattenskador. Beethoven var inbjuden middagsgäst hos greve Lichnowsky på dennes gods i Graz. Några franska officerare var också inbjudna. Beethoven kände sig förolämpad av dem. Efter middagen bad Lichnowsky Beethoven spela för gästerna. Beethoven vägrade och lämnade sällskapet i vredesmod och gav sig av ut i den regniga natten med autografen under armen. Notbladen blev vattenskadade av regnet. Anledningen till att Beethoven lämnade sällskapet kan kanske ligga i hans personlighet, som kan sägas vara arrogant, respektlös gentemot auktoriteter och barnslig. Mimi Onimas relaterar till Beethovens 12:e stråkkvartett, opus 127, och som så ofta i Beethovens musik finns en dubbelhet. Dubbelhet kan vara exempelvis friktion mellan olikheter, glidningar mellan tillstånd eller spänningsförhållanden mellan framåtrörelse och tillbakadragande. Allt detta kan ses som tekniker användbara för komposition av nya verk.
Thank you.
Kim Hedås komposition från 2018. En stråkkvartett framförd av Daniel Shariati, Jonna Simonsson, Sara Kurki och Josef Alin. Mimi Onimas är inspirerad av Beethovens 12:e stråkkvartett. Improvisation över Mimi Onimas framfördes av professor Henrik Frisk. Genom Beethoven så förändrades synen på musik som underhållning i Wiens salonger till att ha ett djupare estetiskt och andligt värde. Beethoven själv gick in i en mer religiös och andlig period mot slutet av sitt liv, och den nionde symfonin har utopiska, eskapistiska ansatser om Elysium och en naivistisk föreställning om att alla människor ska leva i harmonisk samklang som bröder och systrar tillsammans och skapa en bättre värld genom upplysningens ideal. Men under Beethovens tid så fanns det orättvisor och känslor av utanförskap som fångades upp av musiken. Marginaliseringen var en del av vardagen, och även om Beethoven hade visioner om harmoniska samklanger så fanns ingen agenda 2030 på plats. Nu hälsar jag docent Walter Osika välkommen. Walter har varit med och etablerat Centrum för social hållbarhet, CSS, vid Karolinska institutet. Han är kardiolog och psykiatriker och kommer att tala om utanförskap och marginalisering. Tack Marie för den här trevliga välkomnande presentationen och faktiskt ditt magnifika moderatskap och faktiskt för en väldigt fin tolkning. Också ett stort tack till arrangören av detta preludium som bjudit in mig ikväll och Kungliga Musikhögskolan som bjuder in bland annat Karolinska institutet till musik och dans gång på gång. Och då tackar man inte nej. Jag vill börja med att koppla tillbaks till de inledande marimba-duetterna. Jag tyckte det var fascinerande att se och höra slagverkarna som var så oerhört samspelta. Man kan säga att deras neurologiska spegelsystem synkade. De var inlyssnande, intonande. Och det kändes som om de var i flow. Ett tillstånd när man blir helt uppslukad av en aktivitet och glömmer bort sig själv, samtidigt som man får en djup känsla av både bemästrande, njutning och flöde. Det är något som bland annat Fredrik Hylén, som både är konsertpianist och professor vid Karolinska institutet, och hans grupp har forskat om. I ett nytt forskningsprojekt som leds av professor Eva Bojner-Horvitz här undersöker vi nu nya sidor av flow. Vad händer när man musicerar i grupp? Kan flow, precis som till exempel rädslor och stress, spridas och smitta? Dels mellan musikerna, dels från musikerna till publiken. Och hur påverkar publikens sinnesstämning i sin tur musikerna? Omfattande forskning om människor som är i synkroniserad rytm med andra visar på en ökad benägenhet att hjälpa den man är eller har varit synkad med, så kallat prosocialt beteende, där man mer eller mindre utan egen vinning hjälper andra. Det här kan bidra till fantastiska samskapande projekt, byggnader, städer, imperier och komplexa forskningsprojekt. Och jag är övertygad om att vi kan bli mycket bättre på att utnyttja kunskapen om dessa egenskaper hos musik. Men dessa grupp- och samspelsstärkande egenskaper hos musiken kan även förstärka vår tendens att dela upp oss i det som får vara med inne i gruppen och de som är utanför. Inom socialpsykologin talar man om ingrupp och utgrupp, och sådana gruppindelningar kan vi skapa mycket snabbt, och det gör vi också, ofta omedvetet. Det kan gälla vilket fotbollslag man håller på, och det kan också driva på våld mellan olika supportergrupper. Och vi kan påminna oss om diktaturer där människor tvingas gå i fysisk och mental marschtakt och synk och därefter utfört fruktansvärda massaker och folkmord. Men även i vardagen, i våra vanliga liv, kan säkert många av oss
påminna sig om känslan av att inte få vara med, tillhöra en grupp, i skolan, i arbetslivet, i en familj eller släktgemenskap. Tendensen till likriktning, normalitet, att medborgare och medarbetare förväntas passa in i en snäv mall för att få vara med i ingruppen, gör att vi som samhälle riskerar att gå miste om en mångfald som i biologisk och ekologisk forskning visat sig vara så viktig för att skapa ett ekosystem eller bibehålla ett ekosystem som ska vara motståndskraftigt och hållbart. Och det är något som vi också studerar i Periskop, ett omfattande EU-finansierat projekt med 32 universitet och patientorganisationer i 15 EU-länder inriktat på effekterna av covid-19 på hälsa, beteende och ekonomi, både i EU och globalt, och med särskilt fokus på sårbara grupper. Och där har vi gott stöd av Karolinska institutets ledning och vår rektor Ole Petter Ottersson, som framsynt arbetar med frågor om hållbarhet i vård, utbildning och forskning. Vi behöver alltså även bjuda in, inkludera och lämna plats för förmågan att inte vara i synk till det som bidrar till bilden ur ett marginalperspektiv. Spela Beethoven dragspel på ett briljant, helt nyskapande sätt som vi precis hörde Jerry Adbo göra. Att våga säga att kejsaren är naken, att tala om elefanten i rummet. Ett annat exempel som redan folk har nämnt är ju klimat- och hållbarhetskämpen Greta Thunberg som berättat att hon har Aspergers syndrom och att det under rätt förutsättningar är en superkraft att vara annorlunda och inte socialt känslig. Men att det också har bidragit till stort lidande och utanförskap i perioder. Vi hörde också det om Beethoven och att han inte drog sig för att säga ifrån. Han hade både kraftiga humörsvängningar, var konfronterande, arrogant, individualistisk, respektlös gentemot auktoriteter, barnslig och kreativ. Han hade även den förunderliga förmågan att kunna föreställa sig hur den musik han komponerade skulle låta. Även om han inte längre kunde lyssna själv, han förlorat hörseln. Förmågan att föreställa sig hur lyssnarna skulle ta emot och uppleva musiken tyder på en betydande inlevelseförmåga även i andra medmänniskors situation. Forskning visar att musicerande kan öka denna inlevelseförmåga och även förmågan att förstå sina egna och andras känslor och sätta ord på dem. Vilket i sin tur både kan förbättra förmågan att hantera svårigheter och stress och att bli mer hållbar själv och underlätta mellanmänskligt samspel. Och jag tänkte på det som Folke sa här tidigare, en spaning. Jag tänker att om vi kan få oss att vidga hänsynstagandets cirkel av den vi har inlevelseförmåga för till andra djur utöver våra husdjur och börjar avveckla vårt hysteriska köttberoende, kan vi både minska belastningen på vårt jordklot och minska vår industrialiserade, undangömda grymhet som varken våra själar eller kroppar mår bra av. Att involvera både ord och musik i nya former av lärande, till exempel om något känslomässigt svårt, kan underlätta en djupare förståelse av frågan. Det är något som görs i form av kunskapskonserter här på Kungliga Musikhögskolan, och där jag har haft förmånen att under vårterminen ta del av och drabbats av verket Blodhov i relation till övergrepp och MeToo med text av den isländska poeten Gerður Kristný och musik av professor Karin Renqvist. Och som påverkat och lärt mig mycket mer än många böcker och forskningsrapporter och tabeller. Och jag ser fram emot en fortsättning av detta innovativa grepp, gärna i samverkan med oss på Karolinska institutet. Författarinnan Nina Burton skrev för några år sedan en mycket fin liten bok, Vad muser viskat, där hon beskriver olika forskare och framförallt Nobelpristagares arbetssätt och nyskapande och ger också flera exempel på Nobelpristagare som i barndomen drabbas av olika sjukdomar och som tvingat dem till sängliggande, isolering, långtråkighet, marginalisering och utanförskap. Men också till en rik inre aktivitet, kreativitet, föreställningsförmåga, mod och envishet. Och det får mig också koppla tillbaka till förra årets preludium inför Nobel, då professor Torres Theorell talade om sin far, Nobelpristagaren Hugo Theorell, både forskare och musiker, som drabbades av polio i barndomen och tvingades till att vara stilla, marginaliserad. Och eventuellt bidrog detta till kreativiteten, egensinnigheten, envisheten, självständigt tänkande. Något som behövs för att genomföra banbrytande forskning. Men som också kan ses som en banbrytande kompositör och en modig och oförtruten klimat- och hållbarhetskämpe. Så avslutningsvis så tycker jag att vi behöver både spela ihop i synk i våra livssymfonier och samhällssymfonier och stötta varandra i olika situationer och livsskeden och inkludera dem med annorlunda styrkor
egensinnigheter, envisheter och svagheter. Vi behöver öva upp vår föreställningsförmåga, precis som Beethoven och hans förmåga att föreställa sig till musik han skapade skulle låta. Och vår inlevelseförmåga för både hur det är att vara den andra, hur jorden skulle kunna se ut om 250 år, om den finns kvar. Och vad vi behöver göra för att öka hållbarheten i våra ekologiska, ekonomiska och sociala system. Alltså vi behöver också skapa förutsättningar för vår nyfikenhet och att den ska få utrymme för att se det som att det som vi tycker är självklart med nya ögon, odla beginner's mind för att upptäcka det som kanske har funnits där men vi inte har sett. Folke Tersman påminde mig vid ett tidigare tillfälle om författaren Lars Ahlin som skrivit att vi är varandras bröd och vatten. Och jag skulle vilja komplettera med att vi är varandras bröd och vatten och musik. Och hur vi väljer att spela ihop är det som skapar vår värld. Jag hoppas att den här kvällen bidrar till att du som deltagit och lyssnat lättare hittar din melodi och bättre vet när du ska spela solo eller tillsammans med andra. Tack. Det pågår nu ett nydanande projekt vid KMH som utforskar musikens väsen kopplat till digitala tvillingar och riktad farmakologisk medicinering. Forskningen kommer att utgå från Beethovens pianosonat Appassionata och genom att analysera den få mer kunskap om vår så kallade digitala tvillingar. Detta samarbete ligger i sin linda och sker med professor Staffan Scheja, professor Mikael Benson och forskare och professor Eva Bojner-Horvitz och lektor David Tyrén här vid KMH. Beethovens musik fortsätter att inspirera även forskningen framgent. Staffan Scheja kommer nu att framföra just Beethovens pianosonat nummer 23, opus 57 i F-moll, första satsen ur Appassionata. Varsågod, Staffan Scheja.